5224 eller 5225. År 2009 besiktigades 3.365.000 256 personbilar i Sverige och 553.000 129 underkändes. Så sannolikheten att det är underkänd är 1.553.929 dividerat med 3.365.256. Och det är ungefär, ska bara räkna den med min räknare. Så har vi 1.553.929 dividerat med 3.365.256. Det är ungefär 46, 0,46. Det betyder att godkänd är 0, sannolikt att det är godkänd är 0,54. 0,54. Okej, så om vi tar tre diagram då, godkänd, icke godkänd, underkänd säger vi där. Så har vi 0,54 där och 0,46 där. Och sen vi skulle, hur stor är sannolikheten att tre slumpmässigt utvalda bilar som besiktigades under varandra blev godkända? Så har vi tre godkända, så har vi 0,54 multiplicerar med 0,54 multiplicerar 0,54 eller 0,54 upp till 3. 0,54 upp till 3 kan jag göra. Så är det 0,157. Det är ungefär 15,7% eller ungefär 16%.